Hej snissak, och att det är ny video på min kanal. Idag så är det äntligen dags för en till Ullareds vlogg. Alltså jag är så galet taggad. Och nu sitter jag då i parkeringen utanför Ullared. Och Ullared är här och jag känner bara så här: vi tar och går in direkt. Kolla vad fina dessa är. Alltså jag måste bara ta en utav varje, känner jag. Alltså hur fina. Alltså jag bara blev kär i förpackningarna. Och sen så ska vi ha, ja, vi kan ta den. Så fina verkligen. Någonting som jag alltid köper på Ullared. Bomullspads. Alltså jag har faktiskt inga kvar. Så det här behöver jag verkligen. Och sen så ska jag också ta och passa på och köpa en sån här. Alltså det är helt galet mycket. Men jag kan verkligen ta och rekommendera de här. Även fast de är jättebilliga. Alltså de är sjukt galet bra verkligen. Så att då kan jag verkligen ta och rekommendera alla dessa från Gumry. Och detta är liksom bara så här produkter som jag inte kan leva utan. Någonting som verkligen är ett måste hålla är såna avsmängningssätter. Så att sån här ska jag också ta och köpa ännu mer från Gumry. Så att det är väldigt mycket Gumry här. Och sen så såg jag faktiskt att Sense Beauty också har avsmyckningssätt. De här har faktiskt aldrig testat. Jag tänker att jag ska köpa ett paket med sådana också. De här är så galet bra, sådana handdukar. Alltså det är så fräscht att liksom tvätta ansiktet och liksom torka ansiktet med så här nya fräscha handdukar, liksom bara ansiktshanddukar. Och de har både i vitt och också i rosa. Så jag tänker att alltså jag alltid bara märker. Och mina är faktiskt väldigt äckliga just nu. Så att jag tänker att jag köper 2 stycken paket sådana. Och just nu så är jag bland så här borstar och alltså den här borsten, jag, alltså alla dessa borstar är så galet mjuka. Men borstar är verkligen någonting som jag typ, eller jag allt i sminkväg har ju 100 miljoner utav. Så att det är verkligen någonting som jag tyvärr inte, oj kolla! Massa olika, oh my god. Den här måste jag köpa, jag faktiskt inte ens, det här är faktiskt nya, aldrig sett den här innan. Den här måste jag bara köpa. Det är massa olika, jag tänker så att om man ska göra typ lite teatersminkning kan man typ sån här var bra och sån där. Och just det, en verkligen favorit. Det är de här som liksom tvättar och rengör borstarna på. Eller ja, rengör borstarna på. Det är så smidigt verkligen. Men här är då det märket som jag verkligen tycker om. Alltså, de här stora fluffiga borstarna. Så galet mjuka. Men ja, alltså titta typ de här metallic lösningsbörjare. Så fina. Sån här har jag. Alltså jag älskar Ullared så jag har väldigt mycket. Jag hoppas verkligen att de har Real Techniques. För att det är verkligen ett märke som jag verkligen älskar. Så såklart nu att detta är liksom 2 stycken olika. Att det är olika. Ni ser att här är lila och här är rosa. Och liksom det är olika designs också. Det här är liksom lite mer så platta typ och liksom sådär. Men det här är liksom en ganska tjock. Så det är väldigt mycket olika. Jag vet inte vilken av dem som jag vill ha. Lägg ner båda till korgen så länge. Och så vill jag helt enkelt ta och bestämma mig. Så jag tänker så här, jag löser det sen. Gumrys huvud har faktiskt testat i en video. Och dagkrämen tyckte jag var bra. Nattkrämen tyckte jag verkligen var bra. Rengöringen har faktiskt satt slut på. Ögonkrämen var dock inte jätte, tyckte jag inte jättemycket bra om. Och jag hade gärna velat köpa igen. Men alltså jag har ju så himla mycket så här rengöringar och kräm och sånt. Så den här gången så tänker jag faktiskt inte ta och skippa det. En gång som jag verkligen tycker om den här Color Fix från Teknik. Och alltså det kostar 19, eller ja, 20 kronor på Ullared. Så den här tänker jag också att jag ska köpa. Väldigt äcklig sån där dock. Men alltså Teknik har ju så galet bra smink. Jag hoppas att de har med den här vanliga Teknik. Ja, där är den. Teknik highlighten. Alltså den här är så galet bra. Om du inte har den här så måste du ta och köpa den. Och bakom här så finns det ju märket Miss Beauty. Vilket är ett jätte, alltså väldigt bra märke och billigt. Alltså ni ser ju en primer liksom. För 17 kronor. Alltså det är helt galet.
Det här är en så galet grym. Alltså, för er som följer mig på kanalen, alltså ni vet att jag pratar så mycket om den här. Och alltså, det är så många som bara, vart har du köpt den här? Vart har du köpt? Japp, det är Ullared. Alltså så galet bra. Jag tror jag måste köpa en sån här och lägga mig till sina framtida giveaway eller något. För den. Sen så har jag faktiskt köpt redan den här och den här på Dollar Store för 2 för 30 var det. Och här var det såklart billigare. De här är den. Den här. Alltså de har ju så galet mycket. Alltså de här maskerna, de här känns som att de har så galet återfuktande. Jag har den sån här hemma men jag har inte testat dem ännu. Och den här aloe vera masken tror jag kommer vara bäst. Så jag tror jag faktiskt ska köpa en backup. Och sen så ser jag att de här maskerna är så galet bra. Speciellt när det är som i Sharky. Den tycker jag mest. Och sen alla resten, det finns ju liksom i... Ja men i... Alltså man ser ut som en apa, räv, tiger, panda. Alltså liksom, de är så galet bra. Och de här är så bra också. Alltså jag verkligen såhär... Ullared har så mycket masker. Ett maskmärke som jag dock faktiskt inte gillar, vilket jag vet att många gillar, det är det här märket. Seventh Heaven. Jag tycker faktiskt inte om deras masker. De maskerna tycker jag dock om till slime. Men inte till något annat. Så jag tror att jag kommer ta... Alltså jag brukar alltid köpa på mig några sån här. Alltså, så bra pris för så grymma ansiktsmasker. Alltså jag älskar dem. Det här är faktiskt de bästa ansiktsmaskerna som jag vet. Alltså jag tycker de är bättre än typ så här Victoria's Secret masker för liksom typ 80 kronor. Och liksom den här kostar liksom typ det på 10. Så jag ska nog köpa typ en utav varje. Så har jag en panda där och sen så är det en räv också. Så de, inte kom, jag kanske borde passa på att köpa lite till giveaway också. Sen så ska vi ha dessa. Och jag tänker att jag köper... Alltså de här ser så somriga och härliga ut, alltså på riktigt. Och alltså ser ni den här? Hur fin. Dock tycker jag om den här mer för att den här typ stack lite i mitt ansikte. Men, den är fortfarande bra tycker jag. Men den här är verkligen så. De funkar bättre för mig helt enkelt. Jag tror jag faktiskt passar på att köpa några såna här till giveaway också. När jag ändå är i farten tänkte jag säga. Den och så var det tiger. Kolla dessa. Dessa har jag faktiskt aldrig testat innan. Det här är en... vad heter det? Giraff och det här är en selva. De har jag faktiskt aldrig testat innan. Så att, de. Jag trodde faktiskt att de här ska vara väldigt tydliga. Om man tittar på packningen så ser de alltså, lite typ så här exklusiva ut. Men det är ett väldigt bra pris. Och det är från... Sense Beauty, vilket är ett grymt maskmärke. Alla dessa masker är från Sense Beauty. Och alla älskar jag. Så de tänker jag också att jag ska köpa. Och alltså de här lösningarna tycker jag är så fina. Det här är 014. Och sen så ska de ha i... Har de dem då? De ska ha i... Ja, 006. Och de här lite mer neutrala. De här lite mer wow, eller vad man ska säga. De tycker jag verkligen är bra. Men jag har så många sådana hemma. Så att jag passar faktiskt inte den här gången på att köpa de här från Glam of Sweden förresten. Jag tycker verkligen om dem faktiskt. De har lite Ardell. Kiss. Nu har vi kommit till nagellack. Alltså hur härligt. Alltså det är helt här. Så liksom allting bara är så här. Alltså hur nice. Jag vill också ha samma. Liksom allting bara är uppräddat liksom. Så här, så man bara verkligen ser alla färger. Och alltså wow, de har ju massa olika. De har Depend, China Glaze, Teknik, de har OPI också. Men jag vet inte om de har det dock här. Alltså, bland dessa. Claudia älskar. Just det, jag har på mig ett nagellack just nu som är i 229. Och jag tror att det är den här. 229, det är exakt den färgen som jag på mig nu. Och jag ska typ kolla dessa nagelfilar. Så fina. Och jag älskar faktiskt dessa. Så att de också passar på att köpa. Nagelförtagningsmedel är faktiskt någonting som jag behöver. Nu har jag kommit ur liksom smink och skönhetszonen. Men. Japp, det finns ett men. Jag vet dock att det ska finnas i någon av de här gångerna. Det är med kläderna.
så ska det finnas, eller nu tror jag gått för långt, eller har jag? Vi vänder. Jag kommer aldrig ihåg. Det ska finnas någon av de här gångerna så ska det finnas, jag tror det har gått för långt. Eller, jag kommer ju aldrig ihåg. Om det ska finnas body cream, eller body scrub menar jag. Jo, det måste vara det också. För här inne är det ju inte. Här inne är det inte heller. Nej, jag trodde jag faktiskt gick rätt. Men den får gå tillbaka igen då. Eller kan det vara på baksidan här? Eller titta i den. Nej, det kan inte vara där. Jag tittar i det. Alltså på riktigt, jag hittar. Nej, alltså riktigt. Jag vet att det var någon av de här gångerna. Och liksom förra gången så liksom gick jag förbi typ av en slump. Och bara, de har dock någon body scrub här från Sens Beauty. Jag tror faktiskt att jag tar en sån och testar den. Kolla den här, alltså man vill ju bara äta upp den. Men det är liksom så här bad grej, alltså man vill verkligen bara ta äta upp den. Och typ den här också, alltså hur fin. Jag trodde verkligen att den liksom skulle vara hennes, alltså det känns som att det ska vara något i den här sessionen. För sen vet jag inte om de kanske har bytt förpackningar, men i så fall har de bytt jättemycket förpackningar. Alltså det är ju helt annorlunda. Den här reningen är så galet bra. Men det står att det är liksom för torrhud. Men jag skulle rekommendera om du har oljehud. För att det liksom tar bort väldigt mycket olja. Men jag, alltså jag är väldigt sugen på att testa något nytt ifrån L300s, den här blåa serien. För jag har liksom testat serumet och den. Och alltså jag älskar båda två. Så jag är väldigt sugen på att testa något nytt. Men jag liksom vet inte. Soft tanning cream. Face cream. Rengöring. Ansiktsvatten. Alltså jag vet liksom inte i så fall. Dagkräm är lite roligt, fast jag vet inte, jag vill hälsa nattkräm. Det är dessa också, detta var faktiskt två stycken olika. En som var för all skin types och en som var för normal. Jag har faktiskt lagt två stycken sådana, en utav varje i korgen. Men jag har så galet mycket sådana här, alltså wipes. Jag vet faktiskt, jag måste nog sortera ut vilka jag ska ha sen. Så att annars blir det liksom halva korgen med bara liksom wipes. Och det går inte riktigt. Men jag ser här direkt att det här måste jag verkligen tipsa om. Den här handdukstubanen. Alltså de här är så galet bra, såna här handdukstubaner. Och de här också. Så här microfiber pads. Så grymma. Så nice att tvätta ansiktet på det. Jag har faktiskt aldrig testat detta märket innan. Och jag hittade 3-4 stycken jätte fina färger. Jag är lite osäker dock på den här. För jag tror att jag kanske har någon liknande hemma. Men så galet. Jag har aldrig testat detta märket. Men jag hörde att det är väldigt bra. Och det kostar 20 kronor styck. Och sen har de massa Isadora-naglar också. Bra pris. Här måste jag säga precis. Och alltså jag har testat den här så länge. Så den sån tänker jag faktiskt köpa. Men om du vill hitta en grym mascara så kan jag verkligen ta och rekommendera den här. Maybe New York Rocket William Express. Men jag tänker att en sån till korg. Hur coola svetter. Jag hittar både 500, 200, 100 och 20. Alltså hur coola. Och de kostar bara 5,95 kronor styck. Alltså hur bra. Alltså såna här måste man bara ha, okej. Okay? Som ni kanske förstår så har jag gått förbi sminkavdelningen och liksom skönhetsavdelningen. Och så här ser min korg ut. Alltså liksom det är helt galet. Men vill ni ha tips på en grym hårinpackning så måste ta och rekommendera den här. För att den är så galet bra ifrån L'Oréal Paris. Jag glömde filma när jag tog den, men just jag har tagit två stycken sådana. Jag tror den kostar typ 30 kronor styck. Så bra pris och de är så värda det. Det är typ världens snyggaste. Och den är så mjuk också. Och det finns både grå, rosa, mörkgrå. Alltså det var så snygg. Men jag måste verkligen få någon alltså, plats. För jag vill verkligen ha en sån här, alltså de är så snygga. Alltså när jag flyttar hemifrån, vilket inte är alls för snart, alltså det är jättelångt kvar, så kommer jag definitivt ta och köpa någon sån här. Alltså kolla vilken fin jacka, alltså det är så
galet mjuk. Alltså. Man vill bara... Man känner sig som en stor björn typ. Alltså den är så söt. Alltså. Hur fin. Och den har ingen djupa eller någonting. Utan bara såhär. Alltså. Så fin. Vad kostar den? Ska vi se hur mycket den kostar? Ja, det får tydligen lite mysterium. Du har faktiskt snygga. Nu har jag precis kommit ut Ullared och alltså på riktigt, de fick typ kasta ut oss. Men så här långt blev mitt kvitto. Och jag köpte så mycket skönhetsprodukter så det kommer definitivt att komma en haul såklart. Och så här långt blev det. Och kalaset blev på, jag vill inte säga 7000, nej, utan detta blev på 728,85. Det hade varit något om det blev 7000. Men, och det är som sagt mycket skönhetsprodukter. Mycket produkter som jag verkligen behöver. Lite smink, nagellack, lite till giveaway. Jag tar giveaway sådana där. Så att, löp en hel del produkter verkligen. Jag är supernöjd verkligen. Och jag hoppas att jag har tyckt om den här vloggen. Och att ni vill se mer vloggar på kanalen. För att det vill jag definitivt ha att göra. För detta är superroligt. Men i alla fall, jag hoppas att jag har tyckt om den här videon. Så om ni har videon, tumma upp, skriv i kommentarerna. Och glöm inte att prenumerera så blir jag jätteglad. Syns nästa video. Hejdå!